Tack för en ny champagne-recension och det blev ingen vit januari för mig, för att idag så kommer jag recensera en rosé-champagne. Och dagen till ära så blir det en Chaton Taillet som är då en liten odlare som befinner sig ungefär 10 km ifrån Rennes. Och de förfogar över 11 hektar mark. Odlaren är grundad 1683. Men sedan 2006 så är då Alexander Taillet som har tagit över produktionen och även jobbar som vinmakare. Och han jobbar då helt biodynamiskt med produktionen. Man har ingen konstgödsel. Man arbetar med hästar i vingårdarna och man har även då får som plöjer eller som äter upp ogräsen helt enkelt. Som sagt, en roséchampagne och det här är en årgång 2013. Dock så skriver man inte ut det på flaskan för att den är buteljerad juli 2014 och degogerad i mars 2017. Så att den har inte fått hela 3 år på gästen som krävs för att det ska vara en årgångschampagne. Det är en blandning på 50% Chardonnay, vi har 50% Pinot Noir och jag har inte lyckats lista ut hur många procent tillsatt rött vin som det är. Men jag skulle gissa att vi ligger på ungefär 10-12%. Och stockarna som man använder är ungefär 35 år gamla. Jag tycker att vi provar. Första jäsningen är en blandning på både ståltank och ekfat. Jag har ju provat den här lite grann under kvällen och jag tror att ekfaten som man använder är lite äldre ekfat, för att det är inte jättemycket ekfatskaraktär. Doftmässigt så är det här en väldigt välbalanserad och elegant roséchampagne, framförallt med tanke på att det är en de producerar organiskt och det är en liten odlare. Så att vi har en trevlig, elegant doft utav jordgubbar, hallon. Jag tycker att jag får lite granna hallonbåtar faktiskt. Och även körsbär i den här. Smakmässigt då. Fortfarande väldigt välbalanserat, fruktigt. Vi har en fin syra. Medellång avslutning och smakmässigt så domineras det utav röda frukter. Vi har lite granna gult äpple. Och jag tycker att det här är en kanonbra champagne. Ni hittar den på franskavinlistan.com. Den kostar 345 kronor och jag skulle faktiskt sätta prisvärdighetspoäng väldigt högt på den här. Och jag sätter det på 94 utav 100. Så att det är en champagne som jag rekommenderar att funka väldigt bra som sällskapschampagne. Men även att matcha till fisk och kanske lite fågel. Skål!